Hej! Mitt namn är Kristina Blomqvist och jag är grundare av legal tech-bolaget Green Counsel. För 30 år sedan introducerade en annan svensk en helt ny stil för backhoppning. Den så kallade V-stilen. Den revolutionerade hur backhoppning utfördes eftersom tekniken helt enkelt gjorde att man kom mycket längre än vad man hade kunnat ditintills med den rådande tekniken. Lite så är det med legal tech idag. Vi har inte använt hitintills den innovationspotential som finns för att utveckla ännu bättre tjänster som kan hjälpa ännu fler. Vi behöver vårt V-stilsögonblick. Och idag så skulle jag vilja berätta om vad Green Counsel har att bidra med där. Green Counsel arbetar med att utveckla tjänster för att underlätta juristernas arbete och tillgängliggöra juridiken för flera. Det gör vi genom att automatisera så mycket som möjligt av det som en jurist inte behöver göra så att juristen kan fokusera sin tid på det som är det viktiga. Tekniken hanterar det andra tillsammans med kunden. I ett av våra tidigare inlägg berättade vi om hur Green Counsel arbetar med flerspråkighet. Ett legal tech-bolag i ett mindre land som Sverige kan inte bara fokusera på svenska språket utan måste ha en strategi och måste ha tekniken för att kunna hantera juridiken på många språk. Idag tänkte jag därför visa en av våra moduler som hanterar avtalsanalys på olika språk. Ingen har tidigare hanterat en så avancerad uppgift som att analysera ett avtalsinnehåll på valfritt språk utan att ha tränat en modell för just det språket. Genom att kombinera olika maskininlärningsmodeller möjliggör vi dock det här. Det är egentligen väldigt enkelt. Man laddar upp ett avtal på valfritt språk. För närvarande stödjer vi exempelvis svenska, finska, danska, norska, engelska, tyska, franska, portugisiska, spanska, italienska, holländska etc. Avtalet kan laddas upp som en ren textfil, en Word-fil, en bild eller en PDF-fil. Plattformen går igenom textinnehållet så att den förstår vilken text som finns i filen, vilket språk det gäller och sen gör den en analys av avtalsinnehållet. När avtalet är inladdat kan man sedan gå in och söka på olika områden för att se vad som är avtalat i de olika delarna. Exempelvis pris, ansvarsförbindelser, tillämplig lag etc. Om man har en mer specifik fråga så kan man även ställa sin fråga på valfritt språk så letar plattformen upp de relevanta bestämmelserna. Hanteringen sker med hjälp av flera olika maskininlärningsmodeller som körs på Green Counsel servrar. Och analysen av avtalen kan snabbt skräddarsys för olika avtalstyper där man bara behöver träna modellen på ett språk och sen kan modellen tolka avtal på en mängd olika språk med den nyvunna kunskapen. I de här exemplen använder vi en generell modell som har fått väldigt begränsad träning i nuläget, men den hittar ändå relativt bra. Som legal tech-bolag kämpar vi konstant mot tiden och för att pressa ner den tid som en jurist behöver lägga för att effektivisera juridiken. Med det här sättet att analysera avtal kan vi snabbt skapa nya tjänster som kan användas på många olika språk utan extra träning och i många olika avtalssammanhang. Om ni lägger mycket tid på att analysera avtal så skulle vi gärna vilja visa er möjligheterna med att använda Green Counsels modul för flerspråkig avtalsanalys. Boka gärna en demo av David på www.greencounsel.se.